Vi vill satsa på ett lag som är ungt, hungrigt och som krigar och aldrig ger upp. Bara total kollaps. Det var exakt likadant mot HV också. Tuff säsong väntar Djurgården i dagens skick. Det är hans absolut svåraste tid som klubbdirektör. Det var ett halvår sedan Djurgården fanns i SM-semifinal. Det var fest. Men på en sommar försvann ett helt lag. Dessutom, säsongen med NHL-stjärnorna slutade på minus 9 miljoner. Kanslipersonal sades upp och lönebudgeten ströps. Från att alltid ha sagt att vi är topp 4-lag så har vi sagt att i år ska vi ta oss till slutspel. Och det är klart att det är en lite annorlunda ambition för att komma från Djurgården. Att man inte kan ersätta bra spelare med andra bra spelare, det är det som är det stora problemet. Det vill säga att man har inte ekonomiska resurser att behålla ett starkt lag. Bara en seger på 7 omgångar och målskillnaden 3-15 på de 2 senaste matcherna. Landslagsforwarden Kristoffer Ottosson har varit sjukskriven. Det är skarpt läge. Det handlar inte om att vi inte vill, snarare att vi vill för mycket. Jag menar, det är illa. Och från en plats på botten väcks nu krav på förstärkningar. Inte minst från Hockeykvälls expert. Jag tycker det är tråkigt att se att man behöver liksom försöka lågbudgetsatsa sig ur en situation när man är en så stor, stark klubb egentligen. Laget har ju oerhörda brister, framförallt försvarsmässigt, men även bredden i laget är inte elitseriemässig. Vi fick en del avbräck mot NHL med att Daniel Fernholm som vi inte hade räknat med. Och det är framförallt en eller kanske två backar som vi behöver. 43 omgångar kvar, visst. Men det kan gå fort i ishockey. Har ni tid att vänta? Ja, det har vi. Det verkar ju lite torrt på marknaden just nu så att vi håller på att jaga där, men vi är inte desperata efter det i och för sig. Fortsätter trenden med alltså en svag ekonomi så åker Djurgården ur förr eller senare.